Plan. Kalmar jagar revansch efter förlusten senast. Däck. Och vi väntar fortfarande på matchens första passning längs med marken efter avsparken. Gustafsson måttar den här bollen. Och Netabay. Elegant också. Finns det tre andra rödvita i straffområdet, till exempel här för läget. För Berg, nästa boll räddar Wilhelm Zetterström. Dubbelchans Kalmar. Han får smyga in den här passningen på Berg. Mycket bra gjort av Netabay som hittar snett inåt bakåt till Berg och där måste göra mål. Det är i stort sett en straffspark på det, i det läget. Men... Vartsen hinner upp den här bollen och drar in den framför mål. Och Ricardo Fredrik hinner dit. Haksabanovic med läget. Retinat. Och den här bollen går ju fram till Azoro som inte riktigt var med på det. Kommer ändå till läge. 1-0 för Häcken alltså borta mot Malmö. Och här är det! Inte 1-0 för Kalmar, därför att Widell Zetterström gör en makalös räddning. Eriksson. Blicken upp. Vänsterfoten letar efter Azoro som får ner den här bollen. Akrobatiskt av Azoro som också hittar skottläget här för Ekdal. Azoro. En liten lucka för att peta bollen direkt på Haksabanovic. Han får den här av Eriksson istället. Med Bengtsson utvändigt öppnar den ytan för Haksabanovic. Inlägget. Och Romario. Rensningen någon meter från mållinjen. Det är inte över än för Kalmar. För här är det Carl Gustafsson som tvekar lite grann i min passning istället för Oliver Berg. Oliver Berg skjuter över. Bergslöpning i straffområdet här. Kan ta emot bollen också. Skottläget finns här. Widell Zetterström fortsätter att storspela. Kalmar väljer att ha Olafsson kvar. Det är ett mot ett läge i en möjlig kontring. Här kommer hörnan som lyckas i mål! Lars Zetra! Giganten i mittförsvaret! Skickar in 1-0 för Kalmar. Plan. Men först tittar vi på själva målet. Bra hörna och otrolig prestation av Zetra. Du berömde honom, Niklas, för en minut sedan att han gör otroligt stabil och gör målet också. För därifrån såklart istället. Den kommer här nu från Magnus Eriksson. Blir fast i straffområdet och ingenting, säger Ladebäck. Ingenting, men anfallet inte över. Piotr Johansson stängs och får frispark i ett mycket bra läge för Djurgården. Lejonparten av 7518 åskådare sträcker armarna i luften och jublar åt tre poäng. Som, ja, det ska sägas, även om Kalmar i de sista minuterna hade lite fler lägen i offensiv straffområde, kunde ha hamnat.